Spasiba. Och välkomna till Trafikski Magazinski. Jag heter Karl Ingmarov Perestadski. Och idag ska vi prata om bilar. Över till Krzysztof Glenzinski. Spasiba. Jo, det här är alltså den nya futuristiska bilen från VAS. Den har goda vägegenskaper och till skillnad från tidigare modeller så välter inte den här i kurvorna. Vem känner inte till den hala ryska ratten? Ja, den är tyvärr kvar sedan tidigare. Men den här gången har VAS-fabriken skickat med ett halkskydd för säker körning. En fiffig detalj är att reservhjulet redan är fastmonterat vid bilen från fabriken. Det spår ju dessutom en del extra utrymme i bagageluckan. Och apropå extra utrymme, hur mycket kan man då egentligen lasta i en sån här skönhet? Fyra små och en stor låda gick det i. Och det får väl anses vara normalt. Den här modellen går även att få med zoolucka, men det är lyx och kostar en extra årslön. Så ett billigare alternativ är att fixa hålet själv. Men hur är det då med bilens motor? Ja, har man väl fått igång den så är det inga problem. Om man dessutom åker i nedförsbacke, ja då går det riktigt fort. En liten kul detalj på just den här modellen är att om man blir sugen på en kopp te är det bara att öppna kylarlocket. Här kokar nämligen vattnet nästan för jämnan. Men så till den verkligt stora nyheten för i år. Det är en säkerhetsdetalj som än så länge bara finns som extra utrustning. Det är en fårkrockkudde. En så kallad airbag. Lugnt och försiktigt lägger man det lilla fåret över armarna och sen är det bara att kråka. Det var allt för den här veckan. På återseende. Let's see.